Nyligen godkände regeringen uppförandet av två havsbaserade vindkraftsparker i Kattegat alldeles utanför västkusten, vilket väckt en hel del reaktioner då de kommer att ligga alldeles i anslutning till flera skyddade marina naturområden, men även på grund av att de här vindkraftparkerna kommer att ta upp stora delar av de bästa fiskeplatserna, vilket kommer att påverka yrkesfisket så till den grad att troligtvis inget fiske alls kommer att kunna bedrivas i dessa vatten. Något som kommer att slå hårt mot den svenska fiskenäringen. I och med EUs vurm för den havsbaserade vindkraften är det här ett fenomen som nu förekommer i flera havsområden i europeiskt vatten. Och i veckan hölls en konferens i EU-parlamentet i Bryssel på temat Offshore Wind Projects Towards New Environmental Failure, där man för första gången lyfter effekterna av den havsbaserade vindkraften när det kommer till just fiskeindustrin. Jag lyckades få växla några ord med en av värdarna för den här konferensen, spanska Ana Miranda, som sitter i Europaparlamentets gröna grupp EFA, där även Miljöpartiet ingår, för en kommentar om det verkligen är så illa som titeln på konferensen vill påskina. For us is a really problem because the planification of the wind offshore energy is against the fishermen, against the coastal communities in Galicia and also in the part of Spain and Portugal. It's for that we organize the conference to have the opinion of the fishery sector. I have here Mr. Torquato Teixeira. He is the spokesperson of the manifesto of Burela. Burela is a main port in the Cantabric coast, and all the fishery sector in Galicia and also in Asturias and Portugal, they are together in this manifesto against the lack of participation and the lack of consultation of the fishery sector. How would you say that the environmental impacts of offshore wind farms are assessed by the Commission today? Yes, the Commission is giving an opinion, but they haven't did any consultation to the fishery sector. And it's for that fisheries, small scale fisheries, and also the big scale fisheries, they protect the nature because they are for years and centuries doing this work for generations, and for that is the opinion of the European Commission is not a really realistic opinion. Do they listen more the big companies than the fishermen? What would you say is the solution? The solution is listen the fishery sector as the sector represented by the manifesto of Burela, also speaking with the impact, the nature impact, and the social and economic impact, and having also the experience of fishermen, the experience, the empiric experience about that. They need to listen and to calculate the social impact also. En annan som deltog i den här konferensen var den sverigedemokratiska EU-parlamentarikern Johan Nissinen, som även var den enda svenska politikern på plats. Hur är EUs syn på den havsbaserade vindkraften i dagsläget? Man ser att det är områden man kan nyttja för att bygga mer vindkraft, och EU har en väldigt positiv syn på vindkraft och vill bygga ut det så mycket som möjligt. Och de pressar genom alla klimatmålen fram att det ska vara mer vindkraft. Och vad framkom under den här konferensen och vad gäller konsekvenserna för fiskenäringen i framtiden? Framförallt att de bygger många av de här vindkraften där det är bäst fiskevatten. Och när man bygger dem så kommer du inte kunna fiska i de här områdena. Och när man tittar på kartorna så kommer det vara så stora områden så hela europeiska fiskenäringen riskerar ju att försvinna helt och hållet. Det finns ju inga konsekvensanalyser överhuvudtaget. Och det är ju det jag tycker att den svenska regeringen skulle vara tydliga med, att sätta en konsekvensanalys med vad händer för Sverige, för naturen, för fisket om vi ska bygga alla de här parkerna. Även SFPO, Sveriges fiskares producentorganisation, hade en representant närvarande vid konferensen, Peter Ronelöv Olsson. Vindkraftsbolagen kommer alltid efter de har paxat ett område. Det är ungefär som om du bor i en villa och har en trädgård, så är det någon som bygger där i dina ögon olagligt. Så bygger han ett hus och sen kommer han och knackar på din dörr och säger han, hej, jag är granne med dig, du måste vara bra grannar. Det funkar ju inte riktigt så. Om man absolut vill ha vindkraft i havet så finns det plats. Men man kan inte ta de bästa fiskeplatserna och tro att fisket är kvar. Vi kommer att göra allt som är lagligt för att få göra det, kommer jag att göra, det lovar jag dig.
Vi kommer att kämpa för det. Vi vill inte ha vindkraft på våra fiskar.